I förra videon så introducerar vi då begreppet partiell derivata. Vi tittar speciellt på funktioner av två variabler, även om vi kunde utvidga det till fler variabler. Så reellvärda funktioner av två variabler. Och har vi en funktion av två variabler så har vi två partiella derivator med avseende på första variabeln x med avseende på andra y. Och det vi gjorde då för att bestämma f'x, den här partiella derivatan, det var att vi fixerade y-punkten och så rörde vi oss bara i x-riktningen. Så när vi ställde upp definitionen för derivata så såg den likadan ut som i endinfallet. Bara det att vi rörde oss bara i den första variabeln bildade den här differenskvoten. På motsvarande sätt, partiella derivatan i y-riktningen, då ändrar vi bara på den andra variabeln och lade till ett h. Vi höll första variabeln fix. Och om man nu ska beräkna partiella derivator så kan vi utnyttja allting vi har gjort i endim egentligen. Så vi kan använda alla standardderivator i endim, alla räkneregler i endim. I och med att vi fixerar den ena variablerna varje gång här, så det vi kan göra när vi ska derivera partiellt, det är att vi tänker precis likadant. Om vi ska derivera på avseende på x som variabel, så tänker vi att alla y som förekommer i funktionen är konstanter. De fungerar som konstanter. Så deriverar vi som vanligt. Ska vi derivera med avseende på y, då tänker vi att alla x som förekommer i formen är konstanter och deriverar med avseende på y som variabel. Så låt mig ta ett exempel här. Vi har funktionen fxy som är x4 gånger y kvadrat, till exempel. Och så vill jag bestämma partiella derivata med avseende på x. Och nu tänkte jag göra det i en allmän punkt här i punkten xy. Och det jag tänker då om jag vill derivera med avseende på x, det är att y kvadrat här, att den fungerar som en konstant. Så jag tänker mig den som en konstant. Och då står det ju y kvadrat, någon konstant, gånger x4. Ska jag derivera x4, då åker 4 ner framför. Och jag minskar med exponenten med 1. Och konstanter följer ju bara med när jag deriverar. Så den följer bara med. Så då får jag derivatan 4x3 y2. Så där har jag den partiella derivatan med avseende på x. Ska jag nu ha det med avseende på y, ja då tänker jag istället att x fungerar som en konstant. Så att x4 här är en konstant. Och så deriverar jag y2 som vanligt som en funktion av en variabel. Och då får jag tvåan åker ner och jag får y upphöjt till 1. Så jag får tvåan. X4 fungerar som en konstant. Konstanter följer bara med. Och så får jag y. Så då har jag alltså 2x4y. Så här har jag mina partiella derivator. Och jag säger att jag kan tänka precis som i endim. Bara genom att jag tänker att jag håller den andra variabeln som jag inte deriverar med avseende på konstant. Det här är de allmänna uttrycken. Vill jag nu ha den partiella derivatan med avseende på x i någon speciell punkt. Till exempel i punkten, vad ska vi ta, 2, 3. Då kan jag bara stoppa in i min allmänna formel. Så då får jag 4 gånger 2 upphöjt till 3 gånger 3 upphöjt till 2. Det vill säga 4 gånger 8 gånger 9. Som är 72 gånger 4, det är 288. Så när jag väl har den allmänna formen kan jag beräkna partiella derivator. Och i och med att vi går tillbaka till egentligen envariabelfallet så kommer det gälla att alla tidigare deriveringsregler som gäller i envariabelfallet, det vill säga det är kedjeregeln, produktregeln, kvotregeln och så vidare, fungerar precis lika bra i det partiella fallet. Så låt oss titta på ett exempel till. Om jag har fxy lika med, vad ska vi ta? Vi tar x e upphöjt till x y kvadrat. Om jag nu ska derivera med avseende på x. Jag skriver inte ut av xy här utan jag skriver bara f'x. Då har jag en produkt. För jag har ju x gånger e upphöjt till x y kvadrat. Så både den här och denna beror på x. Så jag får använda produktregeln. Och nu tänker jag här att y kvadrat är en konstant. Så använder jag produktregeln, jag deriverar x. Behåller e upphöjt till x y kvadrat. Sen behåller jag x och deriverar e upphöjt till x y kvadrat. Och nu ska jag tänka här att y kvadrat är en konstant. Så den fungerar, det jag får här är en inre derivata. Deriverar jag x y kvadrat så får jag bara kvar y kvadrat.
Och den ska jag multiplicera med. Den inre derivatan är y kvadrat. Och så får jag e upphöjt till x y kvadrat. Och där har jag derivatan f prim x. Om vi tittar på f prim y. F prim y, ja då tänker jag att alla x fungerar som konstanter. Så då står det en konstant gånger derivatan av den här. Och konstanter följer bara med, så x följer med. Och här får jag använda kedjeregeln. Jag tänker att x är en konstant. Den inre derivatan, jag deriverar y2, då får jag 2y. Och så gånger x. Så den inre derivatan blir alltså 2 gånger x gånger y. Och så får jag behålla e upphöjt till x y kvadrat. Så förenklar jag det här lite grann så får jag då 2x kvadrat y e upphöjt till x y kvadrat.